gänget. Gud, jag är typ lite så här sovgrogg. Klockan är liksom strax 8. Igår så kom Nicky och farmor hit. Och sen när de skulle åka så ville Ted verkligen åka med. Så att han ville sova med Nicky. Så jävla gullig. Alltså det var verkligen så. Men du vill inte sova med mamma? Nej, Nicky. Så det var sån lyx. Vi fick liksom gå och ligga oss själva i vår säng. Todd haft en kompis som sovit över. De gick upp kanske vid 7 och har suttit ner och byggt med Lego själva. Så att nu ska jag göra lite lördagsfrukost till dem. Det blir Nutella-mackor. Och sen har vi en fullspäckad dag med då. Vi ska först Todda karate. Sen så ska vi Tintin på kalas på Jumpyard. Men då tar jag med Todd så han får hoppa av sig lite där. Och sen ska vi fortsätta ner i källaren. Jag ska visa er hur det har blivit. För det kommer bli så fint. Alltså jag är så stolt över min kille som kan bygga så här bra. Alltså det kommer bli otroligt. Från att, alltså ni vet ju hur lekrummet och källaren har sett ut. Lekrummet har vi inte gjort någon skillnad i. Men vår hall har liksom varit, alltså absolut en bra grov entré. För att så här, vi slipper ju liksom här på mellanplan alla barnen smutsiga skor och hela den biten. Men det har varit så rörigt och det är som, alltså man bara ser alla kläder och det har inte varit någon struktur. Det har blivit så fint. Jag ska visa er sen. Men först Nutella-mackor och jag ska göra lite varmt vatten med citron. Varit så trött den här veckan. Alltså nästan så att jag varit helt okontaktbar. Alltså efter jag nattat barnen. Och det brukar liksom vara min mest produktiva tid. Men nu har jag liksom bara, alltså jag har bara suttit i vår soffa. Och vi båda har scrollat på mobilerna fram till 22-23 och sen har vi gått och lagt oss. Och det är sån waste av kväll. Så att jag funderar på idag. Det är rätt dumt för man bara, jag har lansering imorgon. Men jag funderar på att idag ska vara en mobilfri dag. Alltså inte gå in och kolla sociala medier, inte gå in och kolla mejlen, ingenting. Alltså bara verkligen så, man bara. Men jag tror att det är en bra grej. Jag läste någonstans att man ska liksom en gång i månaden ha olika dagar för att liksom bli sitt bästa jag och hela den biten. Och en av de grejerna var då en mobilfri dag i månaden. Alltså helt. Såklart att du kan ringa och sånt där. Men inte liksom gå in och scrolla, ingenting. En var också en så här clean eller get your shit together dag. Där du liksom tar tag i allt administrativt. Du städar, du fixar, du donar. Jag minns inte riktigt vad mer det var. För att det var ju det som var relevant för mig. Så att rensningsdagen har bokats in. Och ska vi försöka satsa på en mobilfri, en sociala mediefri dag idag. Och bara ha skitkul med barnen. Och skita i allt runt omkring. Man vet liksom inte vad livet har att erbjuda. Och det gäller ju att njuta innan det är för sent. Och jag känner att jag har varit så stressad över hur vårt hem har sett ut. Och man är så här, vad spelar det för roll? Alltså det kommer ju bli fint. Alltså jag behöver inte då hetsstäda för att det ska kännas bättre. Man är så här, men det här är provisoriskt. Alltså, måste provisoriskt störa mig så mycket, förstår du? Jag ska också över med en lasagne till min vän då. Alltså gulliga Pickwick då. Ni vet, David har ju en restaurang som heter Pickwick. Som mina barn älskar. Och när det här hände så bara skrev jag och var så här, gud, kan inte ni
kan inte ni hjälpa mig att laga upp en lasagne? För jag vet att när jag födde barn kom de med ett helt bläck lasagne. Och det var så trevligt för det var liksom bara skära upp, frysa in. Och så hade man liksom mat så behövde man inte tänka på att laga mat till sig själv. Eller barnen liksom. Och då tänkte jag att det är liksom typ det jag kan göra. Så det ska jag också försöka fixa med idag. Oj, jag är så krammonster som kom upp till mig. Alltså, tell me you're living without telling me. Fuck vad det här är trevligt starta morgonen. Alltså jag känner liksom hur hela kroppen vaknar. Det enda jag har att klaga på med den här vibrationsplattan är musiken. Absolut, man kan koppla upp sig till Bluetooth och styra den själv eller då bara vara helt tyst. Men det var ju inte min telefon nära. Vet jag att jag behöver stå och lyssna på den här. Nu ska vi ringa Ted. Ja, du är hemma hos Nicky, ja. Då hörni har det blivit dags att fixa inför kalas. Alltså jag vill också säga det, reklam för mitt egna varumärke. Men jag bor ju i vår core collection. Alltså de här trosorna är så snygga men de sitter så bra. Det är verkligen mina everyday panties. Vi hade en tjej då som beställde och råkade få fel morgonrock oturligt nog. Och skulle byta den och sen så skickade hon då ett mail och bara så här: fuck it, alltså jag älskade det här så att jag tar allt. Och beställde alltså typ 20 par trosor, helt sjukt. Ja, vad är det till? Så att de här trosorna, I'm just saying, you need them. Så, bättre stämning och nu är vi jump redo och ska hoppa omkring. Och... det här är en magnet. Är ni redo? Ja. Ja. I belong to you. I belong to you. Do just what you want. Vi är hemma, alltså... Jag kan liksom inte släppa att man var brun för typ 3 veckor sedan och nu har allt försvunnit. Men väldigt trevligt faktiskt. Det var typ 4 timmar på jump och barnen hoppade så de är helt slut nu. Och hade jättekul och jag satt med resten av mammorna och snackade. Så att väldigt trevligt faktiskt. Drack kaffe i lugn och ro och hade det trevligt. Men det var också en av mammorna som är då mamma till en av Tintins kompisar som berättade att hon hade beställt Totin, så reklam för Totin då. Och att hon tyckte att det var det trevligaste och hon liksom rider mycket och tränar mycket och var så här, de sitter liksom, de rullar sig inte, de sitter, de är liksom snygga och jag är så här, inget gör mig gladare. Jag blir ju verkligen så genuint glad när också folk man känner är så här, för det är ju klart att man ber om liksom feedback från alla. Men att så här, jag vet inte riktigt. Det bara känns väldigt kul. Jag var tvungen att skryta om det. Resten av dagen vet jag inte riktigt hur den ska se ut. Jag ska åka och hämta upp den här lasagnen. Och tydligen ville Buster att jag ska förbi Hornbrach och köpa massa grejer. Och då kände jag genast, jag tycker den här röda bilen är jobbig igen. Så att jag kör ju gärna inte den. Så jag ska faktiskt försöka övertala honom till att åka och göra det. Och sen ska jag visa er källan. Och så ska vi köpa lördagsgodis. Och så ska vi ha en trevlig lördagskväll. Men jag stod liksom och gjorde lunch till mig. Och så kom jag in till alltså världens bamsekram. De här 3 satt bara så här. Ja, men lite bättre. Krama om varandra. Jag har ju då en lunchlåda kvar som inte jag har äta. Alltså den jag pratade om i förra vloggen. Så den håller jag på att värma nu. Det var så jävla jobb. Oj vad smutsigt det var där. Det är jobbigt att värma. Alltså vänta, vi har ingen mikro. Jag vet faktiskt inte hur vi är en barnfamilj utan mikro. Men det är vi. Så att jag väntar här i lugnare och klockan är liksom bara 2, halv 3. Det är toppen. Och voila! Vad gott att den här fortfarande var kall.
Verkligen. Mums. Båda 90 med båda till morgon. Badade ni i badkaret innan du gick och la dig? Ja. Alltså då är det också jag som sitter här och äter lunch lite i lugn och ro medan barnen kollar på film och springer omkring och busar. Och då ser jag det här. Och då känner jag, det här var jävligt äckligt. De här måste man ju också rengöra. Det är så mycket jag inte har koll på med hus. Nu börjar det ju då rengöra de här. Och jag tycker mig redan se, jag tog bara bakpulver och ättika. Så de får ligga och mysa lite där, tänkte jag. Alltså förlåt, men ser ni vilken skillnad det blev? Och bara lite bakpulver och ättika liksom. Nu fortsätter vi lite med det här samtidigt som jag lagar lite mat till kidsen. Det blir köttfärssås och pasta. Det är så satisfying. Nu håller Buster på natteträd. Och jag bara nu ska äta lördagsgodis. Alltså chokladdoppade skumtomtar. Skumbananer. De här så färska. Skål! Och vi har precis beställt lite mat för att göra. Indiskt. Och så plockar jag fram. Jag fick ju av Tori en liten burk chili pickles. En så här liten burk chili pickles. Så nu ska vi äta middag och kolla på film. Väldigt trevligt faktiskt. Men jag tänker att vi hörs imorgon. Eller vi syns imorgon. Då ska vi faktiskt på bio och lite grejer. Så det blir lite roligare. Snipp, snapp, slut. Så var lördagen slut. God morgon gänget. Vi har faktiskt varit vakna väldigt länge. Klockan är 9. Gjorde en ordentlig pannkaksbuffé. Och nu håller vi på att fixa oss för vi ska gå på bio. Vi ska se premiären av GOAT. Todd har fotboll så att han kommer inte följa med. Men jag tänkte till Ted. Så vi ser hur det går med Ted på bio. Han har aldrig varit. Jag tror att han har lite svårt att sitta still så länge. Men Tully och ska med sig i värsta fall går jag bara ut. Jag har by the way på mig då finns några släpp som släpptes i söndags. Alltså den här morgonrocken you guys. Den är så fin. Alltså den är så fin. Nu är det ju liksom för sent att beställa till alla hjärtans dag. Men nej, alltså I love it, I love it, I love it. I släppen så var det ju också en otroligt fin bild. Jag kan visa den sen. Jag kan på den idag. Ett par trosor och ett nattlinne i liksom vit satin och svart spets. Otroligt. Jag fick byta badrum för att alla mina grejer var här nere. Det är lite kaos. Det var skräll. Och jag kommer inte orka värsta looken idag. Utan vi kör en liten no makeup. Gud, alltså jag är så nära en mental breakdown. Alltså du vet, jag bara lämnar barnen. Då har de helt plötsligt drivit ner hela sovrummet. Jag behöver andas. Men, another notice. Här är vår BH då. Alltså den är så fin med liksom detaljerna här nere. Här upp till banden. Och så har vi liksom små hjärtan här. Och jag kommer styla den här idag. Med en liten see-through tröja. Och sen ska vi gå på bio. Wish me fucking luck. För att alltså, jag sminkade mig idag och det var inte till bättre. För att jag ser bara så ännu mer sliten ut. Men är du här nu igen? Nej, jag tror inte det.
har vi varit på bio och alltså den var otrolig. Goat, ni måste se den. Jag började nästan gråta i början och sen bara blev den bättre och bättre. Så att alltså till slut, Ted blev ju lite trött, han brukar ju sova i 12 så han vill ju verkligen bara, jag vill gå hem. Men jag kan inte missa den här filmen så jag lyckades natta honom i biosalongen så han låg och sov på mig medan jag kunde se klart. Den var så bra. Nu ska vi bara hem snabbt och sen ska vi Till mamma! farmor och äta middag. Nej, men till min mamma. Kom. Mitt tappra försök också, försöka vara lite så här sparsam. Och i morse då när jag skulle åka så orkade inte jag leta efter en av Teds flaskor. För han slänger dem var varannanstans. Men tjej fick jag då när han ville sova på bion för då var jag tvungen att gå och köpa en flaska. Och han ville inte ha vilken flaska som helst, utan var specifik. Det var bara 200 spänn, men ni vet när man var så här, fan onödigt, för jag hade det hemma. Och vi behöver verkligen ingen till för han ska sluta med flaska. Nu ska jag visa vad Buster åstadkommit i källaren. Och det här startade som ett litet projekt. Och typiskt ADHD och i allt han gör så blir en liten idé större tills det är liksom så här. Nu kommer den här hallen, vår grova entré där det bara ska vara ett förråd och där barnen ska liksom slänga in sin skit efter förskolan, kommer bli finare än vår huvudentré. Vilket gör att det här kommer att vara ytterligare ett ställe jag kommer vilja ha ordning och reda på. Men vill ni se det? Men alltså ser ni här, förut hade ju vi, alltså förut var det ju bara en vägg här. Och så hängde ju mina kapper och så hade vi liksom lite billiga gardiner bara över. Oj. Men nu har jag han då gjort som ett litet rum här. Så här ska vi upp med stänger där och stång där. Där ska alla mina vinterjackor hänga. Och så har vi då de här vanliga Ikea-vita lådorna liksom, har du då byggt in. Du köpte till lekrummet först. Ja. Och så fick jag inte godkänt där. Och sen så har vi använt dem här. Och nu blev de bara en fast installation. Ja, men så fint. Och så, vad sa du, det ska komma en lucka där typ? Nej, det kommer en hylla i mitten. En hylla i mitten, så där kanske man dekorerar med några böcker eller så, eller några korgar. Korgar. Ja. Men, och sen här i har vi liksom alla grejer. Och sen här har du då byggt också 2 Ikea-garderober. Till liksom byggt in dem med en då fin liten bänk som också ska på med liksom tyg här. Och så här blir extra mer förvaring och där uppe ska liksom täckas in. Ja. Paraplyhållare. Buster har byggt ett paraplyhållare. Jag tror att det är det typ som man är mest stolt över hela det här. Jag bara, fan vad det här, jag visste inte att jag skulle göra det här utrymmet. Så då fick det bli en... Där kommer vi ställa alla våra paraply. Så nu har ni fått se det. Kanske nästa vlogg har vi ett färdigt resultat. Kan ni få vara med och organisera upp allt. Ja, tack och hej. Varsågod. Jag ska ta tag i det här. Jag vet inte om jag visade. Jag ställde upp här så att det här ser fint ut. Även om 2026 hittills är rätt tufft jämfört med hur jag ville att 2026 skulle vara, så känner jag att det börjar bli ljusare. Alltså, när lekrummet är klart så sätter vi igång och gör klart Teds rum, som jag också kan visa er faktiskt. Det ser just nu ut så här. Och här i har vi massa tapet som ska upp längs väggarna, så blir det säng här, sänggavel. Jag har budat hem en gammal byrå som kommer att bli hans garderob, som kommer stå där. Kanske någon liksom läshörna här. Något bilgarage där. Och sen har vi ju då liksom, det här var ju innan hade vi ett vardagsrum här. Och så har vi byggt ut. Och nu ska det liksom bli som ett inte bibliotek, men det ska bli en bokhylla längs hela här. En lönndörr in här, så får vi extra mer förvaring. Tanken är också att sen när Ted blir äldre så kan det här bli hans garderob. För då kan vi liksom göra dörren där. Och man kommer inte se att det är en dörr här. Och det är så jävla trevligt, för förut gick ju väggen. Rummet var ju bara dit. Så att vi har fått rätt mycket mer yta. Och samma sak kommer ju ske här inne. Så ni ser ju, man märker att vi har bott här länge nu, för nu börjar saker och ting falla isär. En har redan ramlat ner och nu är det väl dags för den andra att lossna. Men så att det är kaos, men we're getting there. Och jag bara längtar till hur trevligt det kommer vara och hur lätt det kommer vara att leva här när allt är klart. För just nu känns det bara som att så här, alltså jag kände det för jag var på Villa Dagmar i veckan. Och du vet, jag tog en dusch där och jag var så här, gud, är det så här folk känner sig när man duschar ett trevligt badrum? Alltså är det så här ren man känner sig efter en dusch? För det spelar ingen roll hur länge eller vilken everything shower jag gör. Jag kommer ut här och jag är så här, nej men det är ju så här. Alltså, ja.
Nu ska jag köra igång lite tvätt innan vi åker till farmor och käka middag. Nu har jag faktiskt duschat, sminkat av mig och så på mig pyjamas. För det var en sån dag med tanke på att jag inte kände mig fräsch när jag sminkade mig. Du har pyjamas på dig. Ja, jag packade med pyjamas till er också för jag tänkte att ni får bada hos farmor. Så nu ska vi åka till farmor och äta middag. Så nu hörni, vankas det tacos, revbensspjäll och någon asian sallad. Här. Hej. Hej. Ja, ska vi visa? Dan. Du har tappat din första tand. Farfar har också sett. Ja. Oj, vad gott. Det är inte bara. Så nu då vi hemma från lite mysig middag. Barnen har precis badat. Jag tar lite kvällsjobbet och sen ska vi gå och lägga oss. Lunchen idag gick också otroligt. Alltså, jag slutar aldrig liksom. Jag är alltid så nervös samma dag som en lunch. Men efter varje lunch så blir man liksom lite mer. Alltså man blir van. Och man blir liksom lite mindre nervös. Men man blir ändå lite så här. Liksom, hur fan ska det här gå? Gud, det är vissa grejer som är slut. Jag fattar ingenting. Nu måste jag avsluta den här vloggen. Hörrni, tack för att ni kollade den här veckan. Gud, imorgon ska jag äta lunch med statsministern. Det är så sjukt. Det var 3 ord. Jag aldrig skulle säga äta lunch med statsministern 4. Så nu måste vi få lite skönhet. Så puss.